Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. Partners och säljcheferna, scoutingchef, utvecklingschef, akademichef, sportchef, ungdom. Perfekt. Olivia Skog, ändå fixstjärna. Hur ersätter man en sån? Då har vi hittat Daniela. Chilensk, förhoppningsvis då skyttedrottning. Allt under 20 mål är för dåligt, eller? För att vi ska klättra upp och ta det här steget och få spela Champions League och slåss om guldet. Och jag kände att jag ville vara med på den resan. Hade vi presterat lite bättre mot de som faktiskt åker ur serien, då hade man kanske skrivit att det är en jättebra säsong. Såja! Jävla viktigt! Ja, men det är så... Ja, men det är så dåligt! Det är så... Du får tog ju det på den! Fan! Ja! Ja! Den har vi på film! Den har vi på film!